Pappan och brodern är sedan tidigare fällda för olaga hot. När kärleken mellan Fadime och Patrik kom till familjens kännedom hotade de att våldta, döda och strimla henne. Strax efter det dog Patrik när han körde av vägen mellan Uppsala och Stockholm. Inte ens det fick familjen att mjukna. Tvärtom, utan jag fick ju höra på vad heter omvägar och att de skulle liksom jaga mig ut ur Uppsala, att de skulle krossa mig. Men då var ju allting liksom redan krossat. Jag låg redan på marken, de behövde inte sparka ner mig för jag låg redan där. Jag menar, jag har ju alla mina minnen här. Jag har ju liksom levt i den här staden i 16 år. Jag har ju Patrik här, jag har ju liksom hans grav är här. Idag träffar Fadime sin bror i rätten. Knappt 2 månader har gått sedan han misshandlade henne på Stora torget här i Uppsala. Hon känner inget hat, men hon är rädd för att han vill ta hennes liv. Som det är nu så liksom tar jag en dag i sänder om man säger så, försöka liksom, jag menar, det är inte direkt någon kvalitet på mitt liv just nu, jag menar, jag varken liksom äter eller sover, utan det är just det att jag försöker ta mig igenom det här med rättegången och försöka liksom lappa ihop mitt liv och försöka komma på fötter efter min förlust efter Patrik, så det känns väldigt svårt.